Inslaget presenteras av Aros Måleri. Bella Aronsson, förlust. När Anders matchen mot Villa Lidköping, hur surt är det så här efteråt? Nej, men det är alltid tråkigt att förlora. Det vill man inte göra, så att, det är tungt nu. Varför blir det förlust idag? Vi är inte riktigt där. Nej, de har mycket högre fart än vad vi har. Och vi kommer inte till några lägen egentligen. Och, nej, det är tråkigt. Mm. Det var en laddad match på förhand, seriefinal, obesegrade lag. Vad är det som ändå avgör idag, skulle du säga? Ja, men det är väl att de har högre fart och ja, men de vill vinna den här matchen. Och på förhand så ville vi väl också det, men ja, nej, det gick bara inte idag. Mm. Två mål framåt, vad är det sista som saknas idag, skulle du säga? Det är, alltså vi kommer inte till några riktiga lägen, så det är väl Challe som får in de två målen. Hon är ju otroligt bra nu, men ja, det är ingen annan som kliver dit och sätter lägena helt enkelt. Mm. Villa vinner, känns det som att de är en stor utmanare till guldet i år? Ja, det är de ju. Alltså, ja, men de har ju gått ut med att de vill vinna SM-guld och det vill ju vi också, så att det är bara att glömma det här och gå vidare. Mm. Finns det någonting ni tar med er från matchen? Ja, men vi har vissa bra stunder i matchen såklart. Ja, nej, alltså nu är det ju surt. Man har ju förlorat, så att man får väl åka hem och tänka igenom matchen och sen ta nya tag på måndag. Olle Wiberg förlust mot Villa Lidköping i den här seriefinalen. Vad säger du om matchen? Nej, vi förlorar mot ett bättre lag idag. De är lite tyngre än oss. Tycker ändå vi ska ta med oss att vi gör väldigt mycket bra saker. Vi har en period i första halvlek på några minuter som vi går ner och de gör två mål. Där får de lite momentum i matchen och kan styra matchbilden dit de önskar ha. Annars tycker jag vi gör ändå en bra insats rent kampmässigt i det. Det finns lite detaljer som vi vill plocka med såklart. Vi får ändå stryk med 2-7, men jag tycker ändå inte det är inte en dålig insats. Vad säger du om siffrorna? Förlust med 5 mål där. Nej, men alltså de är ju bra. De sätter sina chanser och vi har väl inte riktigt det offensiva trycket idag som vi brukar ha. Så att vi fick lägga mycket tid i defensiven och det gör vi långa stunder bra. Men det räcker inte idag. De är ju lite för bra för oss just idag. Mm. Vad är det Villa gör bättre? Ja, de spelar på lite fler spelare och lite högre fart. Och vi tar lite, kanske spelar med lite för lite tålamod i vårt spel offensivt. Så att det blir att de får ställa om på oss ganska mycket. Och det påverkar resultatet såklart när de får komma rätt vända mot våran backlinje i en omställning. Så att, små detaljer, men det tar vi med oss. Malin Persson saknades idag, sjukdom. Hur mycket påverkar det? Ja, det är ju världens bästa bandyspelare kanske på damsidan. Och det är klart att det är ju dumt att säga att det inte påverkar. Sen gör alla andra matchen jättebra utifrån det. Men att säga att inte hon påverkar, hon är ju offensivt tung. Det kanske var det som saknas för att sätta det sista trycket, i alla fall offensivt. Defensivt tycker jag vi gör mycket bra saker ändå. Tack så mycket. Tack.